Ja, då hälsar vi våra läsare och tittare välkomna till det första avsnittet av DV-debatt där vi under julen kör en special med kommunalrådet Helene Nilsson och oppositionsrådet Ingvar Nilsson Atwe där vi diskuterar de hetaste frågorna i Vimmerby under det gångna året och blickar in i valåret 2018. Vi ska börja här med förskolan, första ämnet. Välkomna hit båda två. Tack så mycket. Vi börjar med Helene, hur ser du på situationen i förskolan idag? Förskolan idag är ju ganska ansträngd och det har vi ju vetat i, under hela året egentligen och tagit höjd för det i budgeten inför 18. Vi har ju alltså gjort ett första tillskott med 12 miljoner till skolan och sen tog vi ett extra beslut om 3,5 till så vi är uppe till i 15 miljoner kan man säga. Så att som de har att fördela och vad jag har förstått så ska det mesta av pengarna gå till just förskolan för både rekrytering och arbetsmiljön och kvaliteten just där. Så att, det ser jag som bra. Vimmerby har lands tredje lägsta personaltäthet. Ja, och det är ju lite en konsekvens av det som de har gjort i barn och utbildning. Skulle jag vilja säga, för att vi hade ju en försmak av en presentation när vi hade haft valet om hur det såg ut mellan våra verksamheter i kommunen. Och vi kom ju då fram till att det var ungefär 50 miljoner som vi låg över i våra budgetar till just rambudgeterna till våra verksamheter. Och det gjorde ju det att alla fick ett uppdrag att se över det. Vi förde ju då in en struktur, ett strukturtänk, att man kunde tänka lite annorlunda, skapa mer gemensamma verksamheter. Men då tyckte man att man skulle göra andra besparingar inom skola och förskola istället för att ta strukturomvandlingar. Och det ser vi idag att det har man inte riktigt lyckats med. Hur ser du på situationen i förskolan? Ja, men det är bekymmersamt för att vi får ju många rapporter om att det är väldigt ansträngt och personalen har det tufft. Det är hög sjukfrånvaro och det är ju många barn och väldigt många små barn som också kräver mycket omsorg. Många barn som är ett år och det är ju en större andel ettåringar i Vimmerbys förskola och det är ju väldigt bra för det är ett tecken på att vi har en bra arbetsmarknad. Många vill gå tillbaka och jobba tidigt. Men det ställer ju också höga krav på verksamheten. Så att vi är ju eniga i att det behövs förstärkas. Räcker de här pengarna? Ja, det hoppas vi. Och man ska ju anställa flera förskollärare. Det ska rekryteras 7 nya nu vid nyåret här. Och det är ju verkligen nödvändigt för att få till personaltätheten på ett bättre sätt. Personaltätheten i Vimmerby är över 6 barn per årsarbetare i Hultsfred 4,7. Vilken nivå tycker du är rimlig att Vimmerby ska ligga på? Ja, den är ju helt klart för hög idag. Och det senare, konsekvensen blir ju att många förskollärare blir sjukskrivna och man sliter. Man går till jobbet fast man kanske är sjuk för att man känner att man verkligen inte kan vara borta. Och det där blir ju en ond spiral så att det är väldigt svårt att avgöra utan man behöver ju verkligen titta på vad man kan åstadkomma med de här tilldelade medlen, vad de kan räcka till. Och att man också kan anställa de förskollärare och även barnskötare. Vi har ju öppnat för det, att vi ska rekrytera barnskötare. Vi har ju annars haft en inställning att vi i första hand ska ha förskollärare. Vi behöver också titta på möjligheten att anställa barnskötare. Vad tänker du angående antalet barn per årsarbetare? Ja, den är hög. Och det är ju konsekvens av det arbetet som vi har gjort under den här mandatperioden att få en ekonomi i balans. Och där ser vi ju att vi har hamnat fel. Jag tycker att vi kanske inte kan vara så tro så högt om oss själva så vi ska ligga liksom bäst till. Men jag tycker någonstans runt medeltalet tycker jag är en bra ambition. Jag hoppas att vi sjunker lite nu när vi gör anställningarna och sen får vi ju se över hur långt vi kommer.
Och vad det gäller just sjukskrivningarna så har vi ju jobbat med sjukskrivningarna också under den här perioden och vi ser att det börjar få effekt inom andra verksamheter. Men just den här verksamheten ser vi har problem fortsatt. Så att här tänker vi, här måste man jobba på bättre. Hur ser du på beslutet i efterhand och skära ner så pass mycket som man gjorde på förskolan? Vi skar inte ner utan det är en fördelning inom barn och utbildning. Vi har istället lagt tillskott hela tiden, både till barn och utbildning och till... Om man ser det på bundsbeslut i efterhand? Om att skära i förskolan ser jag väl inte så där jättebra. Nej, du tycker att man borde fatta något annat? Ja, och man borde haft kanske mer regelbundna kontroller på hur arbetsmiljön såg ut just i förskolan. Och man har ju jobbat med det och vi har fått signaler och vi har tagit höjd för att förbättra dem. Mm. En annan fråga i förskolan är att i våra sopsvårdning så är det att stänga för nyinskrivningar. Man fanns inte plats helt enkelt. Hur kan det bli så? Ja, det handlar ju om att vi har väl haft en ganska tuff period under 15 kan vi säga, emot 16 med många flyktingar som kom till Vimmerby och då kom det också barn. Prognoserna har ju också visat så här i efterhand att det var inte alls rimlig tanke att det skulle växa så tydligt med barn som det gjorde. Så att vare sig flyktingströmmen eller prognosen har ju stängt så att det har blivit fler barn i förskolan och det ser vi konsekvenser av oss. Hur ser du på det här beslutet som man tog då? Ja, vi hade ställde bakom det. Ja, det var inget beslut som vi ställde oss bakom utan vi behövde ju vi hade behövt vara mycket snabbare att skapa förskoleplatser. Att vi föreslog ju att titta på befintliga lokaler och mycket snabbare få igång verksamheter. För några år sedan hade vi en tillfällig verksamhet i BH-stugan. Vi har ju haft olika verksamheter som har fungerat. Men där fick vi nej, tyvärr, från Moderaterna och Socialdemokraterna på att iordningställa lite snabbare. Mm. Sen kom det ju en avdelning på Granen och paviljongerna också. Men vi tycker att det kom för sent. Och hade man liksom ordnat tidigare så hade det blivit bättre. Och det, i våran värld så är det inte okej att stänga, för det drabbar ju arbetsgivarna väldigt kraftfullt där man planerar och familjerna som planerar för sin verksamhet. Mm. Nu har man väldigt mycket fastigheter som har blivit i förskolan. När tror du att Vimmerby bygger en ny förskola? Jag hoppas ju att Vimmerby bygger en ny förskola 2019 senast. Men ja, vi är inte riktigt överens om storleken på den förskolan och vi vill ju mycket snabbare få till förskoleavdelningar i de tre kransorterna i befintliga skollokaler. Så vi vill ju både att Djurstöra skola, Brännebro skola och Tuna skola ska kunna få till förskolelokaler i befintliga skollokaler. Och det kan också göra att samarbetet personellt kan underlättas. Att fritidspersonal och förskolepersonal kan hjälpas åt och det blir större enheter med flera som jobbar tillsammans. Det blir inte lika sårbart. Hur ser du på de idéerna? Jo då, alla idéer tycker jag ska upp på bordet och diskuteras. Det är inget fel i det. Sen tillbaka till den frågan som du ställde tidigare om att ha många förskoleavdelningar och det är väl okej, till viss del. Det blir en dyrare verksamhet och med facit i hand så ser vi att vi kanske bör fortsätta i Vimmerby kommun och se över vår ekonomi. De ligger i fas med andra kommuner i vårt närområde. Sen är det också så att det handlar ju inte bara om lokaler utan det handlar ju om att få personal. Jag håller med om att arbetsmiljön är jätteviktig i att kunna få personal. Men det är inte bara Vimmerby kommun som har svårt att få personal utan här ser vi ju att vi behöver samköra, samverka och tänka nytt när det gäller våra förskolor och våra skolor så att vi kan ta hjälp av varandra vad det gäller personalenheten. Vi hade en situation för några dagar sedan bara när en förälder sa att situationen var bortom katastrof. Och
kan vara chockad över att förskolan inte stängs, så känner ni att ni har tillräckligt mycket pengar för att den situationen inte ska behöva uppstå nästa år? Alltså, det är ju våran tanke med de här 3,5 extra miljonerna som kom på höstkanten här och som är finansierade, att det ska hjälpa, för den situationen är inte hållbar. Men jag skulle också vilja kommentera just den här stora förskolan i stan som planeras med 10 avdelningar. Vi tror ju inte riktigt på att bygga så stort, för att vad händer då den dagen som barnantalet sjunker en aning? Jo, då blir det ju att man lägger ner andra förskoleenheter, för man lägger ju inte ner eller tar bort en avdelning på den stora förskolan, och då blir det konsekvenser för de som bor runt om förskolorna som fungerar och som är i drift idag. Så vi tror inte på den stordriften av förskolor. Vi tror inte på att vi ska ha 21 förskoleavdelningar i det området vid VHK Skogen eller Skjutbanan. Skjutbanområdet. Då är ju vi av en annan åsikt då, kan vi säga. Vi har ju tagit beslut om att vi tror på den varianten att samköra våra förskolor ganska tätt. Mm. Sen är det ju inte så att vi bygger en förskola som inte går att förändra. Tanken är ju att bygga modernt och nytt så att man efterhand kan förändra förskolan och var flexibel. Det kanske är någon annan verksamhet som ska in i den andra hälften. Det vet vi ju aldrig idag. Idag har vi behov av det, och vi har behov av det centralt. Vi har varit och tittat från både barn och utbildning och från kommunstyrelsen på just förskolor som är byggda på det här sättet. Och det är väldigt bra förskolor, väldigt små enheter, egna utemiljöer, trädgårdar till de här, så man upplever dem inte stora. Däremot har man en bra verksamhet för personalen gemensamt som kan skifta och byta mellan olika avdelningar där behovet finns, så att säga. Så att det innebär inte att barnet upplever att det är någon stor koloss, så bygger vi inte. Tror du att pengarna som är tilldelat till nästa år räcker för olika situationer som varit på förskolan som lever? Det kan täcka behovet under nästa år. Men det är ju inte så att kostnadsutvecklingen stannar i kommunen, utan ska vi ha alla verksamheter som vi har, så är det också kostnadsdrivande. Då får vi se över våra resurser mellan olika verksamheter, och det kommer vi också att göra. Vi kommer att följa utvecklingen, så att säga. Ja, då tackar vi för den här första debatten. Jag tackar för att